slipping, kiss the moon. I really get to clicking, but I'm looking for a sister to the bottom when I kiss him. If you want fan, vilken utsikt! Herregud! Går det bra nu? Ja, vi har det bra alltså. Nej, det har vi inte. Tänk att man får ta sig upp hit för egen maskin. Va? Nu har jag och Jens bestämt så här. Vi tar den där. Springer längs på liksom hela den här, kommer ner till den där typ lyften. Ja, fortsätt. Filmar du mig? Ja. Och så sen så... Tar vi den där jävla stenröten där. Ja, men jag tänker att då tar vi sen ner från lyften och neråt så. Var inte det planen, Jens? Jo, det blir bra. Det blir bra. Det blir... Den här kammen ska vi springa på nu. Det här flyter på bra. Nu har vi kommit en bit in i lägret. Jag vet inte om jag nämnde det förra vloggen, men syftet med lägret är ju att vara på hög höjd. OS i vinter går ju på hög höjd, så därför kommer det bli mycket höghöjdsläger och sådär i år. För att skapa sig erfarenhet då. Så att, första dagarna tar vi det väldigt lugnt då för att akklimatisera oss. Men vi ska faktiskt ner och köra vårt första intervallpass i eftermiddag längre ner i dalen. Vi bor ju på 2100 meter ungefär, så att vi ska lite lägga ner och köra skateintervaller. Högberg här. Ja, inte vänta så att vi får skjuts hem. Bakom där, där nere bor vi. Ja, det gör vi ju. Nu långt åker vi ju från boendet. Ja. Det är jävligt onödigt. Och vi ska dit. Kilometer upp för warm up 5 km uphill och sen samlas vi och så kör vi igång passet. Vi försöker synka så vi kör samtidigt. Det är 4 eller 5 gånger 8 minuter, 4-5 times 8 minutes. 3 minuters vila, 3 minutes rest. 3 minuters vila. 3 minuters vila. Precis, komma 3 stegringsdrag nu, det är upp till eget ansvar att genomföra dem. Gå er upp i fart och ligg på en toppfart i 2-3 sekunder ungefär. Där det passar. 3 stycken sådana. Sista minuten! Färdig. Ska vi intervjua dig, Jens? Ja, kan du säga. En klassisk fråga. Hur känns det? Varmt. Svettar in i ögonen. Det gör ont. Så. Första intervallpasset här på höjden. Ja, det gick bra va? Ja, vad tänker du om genomförandet? Ja, det var härligt. Vätskeväntet har hittat. Ja, det gick väl bra det där. Fint. Då ska vi... Hittar du inte? Jo, jag hittar det. Du hade gömt det för mig. Ja, var då någonstans? Du hade gömt det där vi reservdjuren. Nej. Nej då, men det där gick bra. 5 gånger 8 minuter. Så att,
Ja, första intervallpasset på lägre. Så det, nu är vi igång. Det känns bra. Oj, där har vi den. Bilden. Nu kom liksom en konkurrent med i bilden. Jag kör lite såna här bilder. När man snurrar runt lite profil. Att du alltid ska i vägen. Du ska nästan åka fort eller? Ja, nu ska åka fort. Ja, ja, högan här med hopp för Jens eller? Fall i banan. Ja, nu kör vi. Ja, kom igen. Nu kommer de här. Nu var ute i drygt en timme. Vi var ute i 4 timmar drygt idag. Avverkat 2000 höjdmeter kommer det bli. Ja, där vände jag kameran fel, men här kommer de. Jag är 1,5 timme in i passet. Klättrar snart 700 höjdmeter. 1300 kvar drygt. Härligt. Tre timmar och 50 minuter har du nu varit ute. Mm. Vilken väg! Jaha. Ja, vi knatade på sista 3 kilometerna. Där nere kommer det komma nu imorgon. Där! Nu är bakgrunden och trackande. Ja, bara tugga på. Han är klar det, grabbar. Är den klar då? Ja, vakt där nu. Ta kort på mig här. Den var god den här, eller? Ja, den var god, riktigt god. Jag vet inte, det här är någon croissant i alla fall. Och här är någon annan kaka. Idag är det söndag, vi har precis käkat middag. Nu på eftermiddag har det lite stavgångsintervaller. 6 gånger 10 minuter i samma backe som vi åkte rullskidor upp för igår då. Så det var... Det var tufft, men imorgon har vi faktiskt vilodag, så det ska bli väldigt skönt. I förrgår var det ju midsommar. Egentligen gjorde vi inget speciellt, vi tränade ju under dagen, men vi hade lite femkamp på kvällen då. Och käkade lite tårta som några hade bakat, så det var trevligt. Så det. Ja, annars flyter dagarna på bra här uppe på höjden tycker jag. Nu börjar man bli mer och mer van höjden då. Jag har sovit med pulsklockan nu här under lägret för skojs skull då, och... vilopulsen under natten har faktiskt gått ner från 46 till 42. Så att man börjar vänja sig lite mer och mer, och det känns ju även på träningarna också, så att det är härligt. Men
Vilodag imorgon som sagt. Vi får se vad som händer, om vi ska spela lite golf eller någonting. Men lugnt kommer det bli i alla fall. Ja, sen är det några dagar kvar med träning då, innan vi får hem på fredag. Så att även nästa veckas vlogg kommer ju bli härifrån då. Men det får vara allt för den här veckan. Så glöm inte att gilla videon och prenumerera på kanalen. Så syns vi även nästa vecka härifrån. Och lita hemifrån Åsen också. Ha det bra. Hej då.